Dagens språkfika. Idag sitter jag i mitt kök. För alla som är nya så heter jag Marie Rödemark. Jag är lärare sedan 35 år och min stora passion är språk. Jag har skrivit 10 böcker i franska för gymnasiet och jag bara älskar att veta hur lär man sig språk snabbast. Och söndagsfika är inget dåligt sätt att lära sig. Hej alla fina som kommer nu. Jag har datorn här också så jag ska kunna läsa era meddelanden. Välkommen Alice och Sandy och Fatima. Ja, på miniatyren så ser det ganska roligt ut idag. Därför att, vad ska jag prata om idag? Ja, där står det att hej Katarina, välkommen. Buljong, mål och Astrid Lindgren. Och det är ungefär så en språkfika kan se ut. Att man pratar om olika saker. Och jag tänkte faktiskt börja med att prata om buljong. Ni vet, buljong, det är när man kokar ben. Och så får man en ganska dallrig buljong. Och jag har haft problem med min mage. Jag har ju opererat bort en bit av min tjocktarm. Inte cancer, men den var trasig. Och ett väldigt bra sätt att få en väldigt bra tarm är faktiskt buljong. Hur många utav er kokar eran egen köttbuljong? Eller buljong överhuvudtaget? Hej Tanja, välkommen! Hej Adriana, välkommen! Jag ska visa hur jag gör. Alltså, jag är i mitt kök nu. Så det här är mitt kök. Jag tycker om de här som jag har ovanför fönstren. De kallas faktiskt för kornischer. Hej Kristin, hej Månsken. Hej Sumaya. Så här uppe, de heter kornischer som man sätter fast gardinerna i. Och så får man som en hylla ovanför. Och där uppe har jag faktiskt dalahästar. Ja, det här är mitt kök, min utsikt. Det är lite rörigt just nu för att jag har inte riktigt hunnit städa. Men vem hinner städa jämt? Ja, Månsken skriver att hon kokar inte köttbuljong eftersom hon är vegan. Men jag har faktiskt ett annat alternativ. Okej, här är mitt kylskåp. Jag sätter upp massor med saker här som jag måste komma ihåg. Ja. Det här är min frys. Här ser ni. Här har jag en påse. Så fort jag äter kött så stoppar jag in alla benen i den här påsen. Och så gör jag köttbuljong. Jag ska ställa ifrån mig den här. Så när jag har kanske 4 påsar som är så här stora. Då lägger jag i det i en stor kastrull. Och sen kokar jag buljong på det. Och så fryser jag in buljongen. Att köpa buljong är ganska dyrt. Jag ska se här. Men att göra den själv är inte speciellt dyrt. Om du Månsken du är vegetarian. Eller nu kommer jag inte ihåg. Men jag kokar även buljong på kräftskal och på räkskal. Och på fiskben kan jag stoppa i. Och jag gör även... Här har jag till exempel grönsaksbuljong.
För när jag kokar potatis, morot, palsternacka, rotfrukter, så då sparar jag vattnet och så kokar jag ihop det. Det betyder, det heter att man reducerar. Och här har jag då grönsaksbuljong. Det kan vara, så jag har ganska många sådana här påsar. Och sen, nu ska vi öppna igen. Sen kokar jag jättemycket soppa. Det här var en fisksoppa. Så jag fryser in dem i de här. Jag köper de här på thaibutiken. Jättebra att frysa in soppa i. Så jag brukar ha gulaschsoppa. Jag brukar ha köttsoppa. Grönsakssoppa. Fisksoppa. Rödbetssoppa. Borst. Och när jag gör mina soppor så stoppar jag i den här buljongen som jag då har kokat. Och när jag kokar buljong så kokar jag den faktiskt i 1 dygn. Så jag stoppar i den i kastrullen. Och sen går jag till min kryddhylla. Här är min kryddhylla. Och så stoppar jag i mynta, ingefära, nej inte kryddpeppar kanske och inte nejlikor. Men chiliflakes, rosépeppar, enbär, rosmarin, mejram, svartpeppar, paprika, dragon, timjan och lite kanel. Och sen så har jag faktiskt gjort, nu ser jag inte vart jag har gjort av den. Men jag har även i 2 matskedar brännässelpulver. Och så får det där koka ett helt dygn. Och sen har jag i det i mina soppor. Och då kan man ju undra, varför pratar jag om det här? Ja, om ni klickar i kommentarerna till den här filmen så finns det en... Jo, faktiskt Viktor. Alla de som jag räknar upp, de har jag i när jag kokar buljongen. Så det blir en väldigt smakrik buljong. Jag har även i lök, äpple och lite honung för att få den här söta. Sen kan jag ha i lite citron också. Och så kokar det ett helt dygn. Och nu ska jag berätta för er. Jag har länkat till Sanna Edin som jobbar väldigt mycket med mat som läker. Alltså vi lever ju i ett samhälle där det är väldigt stressigt. Och vi får inte i oss kanske tillräckligt mycket. Men den här, mat som läker. Hon alltså gör ganska mycket mat som gör att tarmen mår bra. Och mår tarmen bra, då får man bättre immunförsvar. Och att koka buljong är väldigt bra, väldigt nyttigt. Till exempel, nu läser jag innantill, så bekämpar det infektioner och ger snabbare återhämtning från sjukdom. Jag har länkat till den här artikeln i beskrivningen så ni kan läsa den själva sen. 2. Den är antiinflammatorisk. Innehåller höga halter av de antiinflammatoriska aminosyrorna glycin och prolin. 3. Benmärgsbuljong alltså. Den läker en läckande eller stressad tarm. Gelatinet skyddar och läker slemhinnan i mag- och tarmkanalen samt stödjer matsmältning och upptag av näringsämnen. 4. Främjar bentillväxt och reparation. Det kanske är bra för alla de som har benskörhet att äta eller att koka egen buljong. Välkommen ändå Inge-Marie, fast du kommer 9 minuter för sent. Ja, nummer 5.
Alltså buljongen minskar ledsmärta och inflammation. Glukosamin kan stimulera tillväxten av nytt kollagen, reparera skadade leder och minska smärta och inflammation i kroppen. Det ger friskt hud och naglar. Det främjar sömn, förbättrar humöret och lugnar sinnet. Alltså, alla måste väl nästan koka lite buljong. Aminosyran glycin kan ha en mycket lugnande verkan. Och det främjar tillväxten av nya blodkärl från redan existerande blodkärl. Det förbättrar hjärt- och salivfunktioner efter en hjärtinfarkt eller strålning. Och det är mättande. Så att koka buljong har jag gjort faktiskt nästan i 20 år. Så jag sparar alla mina ben. Så fort jag äter kyckling eller fisk eller kräftor eller räkor så sparar jag mina ben. Och ofta sparar jag potatisvatten och morotvatten. Så nu läste jag vad Barbara hade skrivit. Ja, så vilka maträtter kan bli kryddade utav mejran? Ja, men jag använder oftast väldigt många kryddor, men inte så mycket utav varje krydda. Så fort jag gör soppor så har jag i kanske 15 kryddor. En mer typisk svensk smaksättning som kanske oregano från Italien. Oregano har jag på alla pastarätter och pizza. Jag har även lite oregano i min köttbuljong. Men jag uppmanar er verkligen att spara på vattnet när ni kokar saker. Det kan vara bra att koka ekologiska saker om man ska spara på vattnet. Eller till exempel potatis, då skalar jag faktiskt potatisen och moroten innan. När jag ska spara på det vattnet när jag gör soppor. Jag gör ofta 8 liter soppa på en gång. Alltså jag gör 8 liter soppa. Så den där förpackningen som ni såg, det kan bli nästan 15-16 stycken sådana när jag gör soppa. Och sen så min son som bor i Östersund som är 17 år. Han älskar alla mina soppor. Förutom rödbetssoppan, den gillar han inte. Så då kan jag ta med in till stan 10 stycken olika soppor så har han i frysen. Ja, buljong. Spara på era ben. Och ät och koka buljong på dem. 1 dygn kokar jag. Ja, vad har hänt sen sist? Ja, igår var jag på i fredags var jag på begravning. En kollega och chef som jag har haft i 20 år har gått bort i just tarmcancer. Jag tror det är bra att tänka på sin tarm så att man får i sig mycket saker. Ja, gå gärna in och läs på Sanna Edins artikel som jag länkar till i beskrivningen. Jag tycker hon har en sund inställning till mat. När jag skulle gå på begravning så tyckte jag oj. Alltså det är jobbigt att gå på begravning så att. Och sen har jag inte klippt mig på länge därför att min frisör är hemma för hon har fått barn. Och jag vill bara bli klippt av henne. Så i 1 år så klipper jag mig själv. Så jag har faktiskt. Min man tycker inte jag är riktigt klok. För jag tar håret så här. Bara så. Och sen bara klipper jag av det. Så i fredags så klippte jag mig själv. Det funkar det med. Jag brukar klippa mig själv. Gör ni det? Ja, man kan klippa sig själv, Viktor. Jag ställer mig i spegeln och sen så tar jag bort ungefär 10 centimeter. Och det har jag gjort. Så nu har jag klippt mig själv. Ja,
På språkfika pratar man om lite allt möjligt. Och framförallt så ger man ganska mycket mattips och hälsotips. Och mitt hälsotips idag är buljong. Och sopporna blir så goda. Alltså en gulaschsoppa som man har 1 liter buljong i. Den är mumma. Smaskens. Jättegod. Ja, och sen tänkte jag så här, för att vi varje helg har varit alltså jag har haft fullt upp varje helg nu ända sedan skolan började. Jag är ju nästan helt ledig på torsdagar och på fredagar är jag helt ledig. Och då försöker jag planera in saker, men inte för stora saker, så att saker blir gjorda. För om man inte planerar in en sak, då kanske den aldrig blir gjord. Och den här helgen så hade vi på första plats på våran mållista, mål att göra vinter. Och när vi gör vinter, då måste vi ta in alla trädgårdsmöbler och ta in allt så att vi är redo när snön kommer. Och vi har som ett pussel i garaget hur vi ska få plats med alltihopa. Så då måste vi först flytta ut allt i garaget. Alla vintersaker. Och sen måste vi skura och tvätta alla utemöbler. När det regnar mycket så blir de lite gröna av alger. Så vi har skurat och skrubbat med galltvål använder jag. Jag använder galltvål till nästan allt. Den heter galltvål. Och så fort det är fläckar på kläder, då sprayar jag på lite galltvål. I fönstret så kan man få såna här ränder. Om det är ventilation så kan det bli som svarta ränder som är svåra att få bort. De försvinner hur lätt som helst med galltvål. Och algerna på möblerna försvann också hur bra som helst med galltvål. Jag rekommenderar galltvål för kläder och rengöring. Så nu har vi pusslat in hela sommaren i garaget. Och nu står våran snöslunga närmast garagedörren. Så när det kommer 1 meter snö så står snöslungan redo. Vi har bytt däck, så nu har vi vinterdäck med dubbar. Vi kör inte dubbfritt här uppe. Det är för mycket is på vägen. Och dubbarna har räddat livet på mig många, många gånger. Jag har varit nära väldigt många viltolyckor. Alltså att köra på älg. Framförallt älg. Och de är superstora. Ja, mål. Jag har elever. Jag har jobbat som lärare i 35 år. Och jag brukar ha en mållektion med dem. Därför att jag pratade om det förut, att det är lätt att prokrastinera. När man prokrastinerar så skjuter man upp saker. Och när man skjuter upp saker så kan man känna stress. Man kan känna att det blir för mycket saker som man inte riktigt vet hur man ska ta itu med. Och jag har många elever som har skjutit upp saker. Nej, Viktor, jag menar inte mål som i måltider och inte fotbollsmål. Utan jag menar mål som man sätter upp så att man får en målbild av vad man ska göra. Och när jag träffar mina elever, då har de inte riktigt koll på sin tid. Utan när de ligger efter i skolan till exempel. De kan ligga efter i engelska, svenska, matte, samhällskunskap.
väldigt många ämnen. Och då kan de ta hem alla böcker. Och sen så ser de hela den där stora högen med böcker. Och sen hinner de kanske bara jättelite av den där stora högen. Och så känner de sig misslyckade. Att de har så mycket kvar. Så när jag träffar en elev, och det här funkar i livet i övrigt också. Det behöver inte vara läxor och ämnen, utan det kan vara allt möjligt som man gör så med. Då sätter vi oss och sen har vi en vecka. Så det står måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag på ett papper. Sen får de skriva när de går i skolan. De kanske går upp klockan 6:30. De tar bussen 7:30. De kommer till skolan klockan 8. Och sen så slutar skolan 4:30. Och så tar de bussen hem, så är de hemma 4:30. Och då brukar jag säga, ja, om ni har så fullt upp så kan ni ju inte göra någonting. Alltså från ni vaknar till klockan 4:30 då ni är hemma. Och vad gör man då en måndag till exempel 4:30 tills man går och lägger sig? Ja, jag bor i Åre kommun. Här är det väldigt, väldigt många som tränar väldigt, väldigt mycket. Många går skidgymnasium och de har fotbollsträning på kvällarna och de rider och de spelar tennis och de springer. De åker skidor både alpint och längd. Och sen frågar jag, ja, när äter ni middag? Ja, då tog vi bort 45 minuter för middagen. Och sen åkte de och tränade. Och sen frågade jag, när måste du gå och lägga dig då? Ja, jag måste lägga mig 10:30. Och så upptäckte vi att ja, på måndagen fanns det faktiskt ingen tid över alls. Så måndagar kan man inte ta hem några böcker. Då får man bara dåligt samvete. Det fanns inte ens 5 minuter över just på måndagen. Och sen går vi igenom hela veckan. Och så kanske vi hittar att på tisdagen, då kan jag faktiskt plugga mellan 7 och 8:30. Det är 1,5 timme. Och då måste de skriva upp på den 1,5 timmen vad de ska göra den 1,5 timmen. Så de har en klar målbild. Och då säger jag så här, okej, prov går först. Har du något prov den här veckan? Ja, då kanske de har historiaprov. Ja, då är det historia som de måste plugga på den 1,5 timmen. Vi går igenom hela veckan. Och för vissa elever blir det lite som en chock att se att oj, jag har bara tisdagar som jag kan plugga hemma på. Därför att alla övriga kvällar så tränar jag eller gör andra saker som gör att jag inte kan studera. Och många av de eleverna vill dessutom ha högsta betyg i allt. Och då stressar de sönder sig för att de inte hinner. Men då kanske man måste sänka kraven. Eller så måste man kanske sluta med någon aktivitet. Så man har mer tid hemma. Det här kan ju vara en vanlig familj också. Man vill göra massor med saker. Man går upp på morgonen, man jobbar och sen så skjutsar man barn hit och dit. Och man måste städa och man måste tvätta. Och man kanske inte hinner något mer. Men om man gör en sån målplanering, då kanske man blir av med lite stress. Därför att då inser man, det blir väldigt verkligt att nej, jag har faktiskt ingen tid över. Så jag kan inte göra det här och det här och det här och det här. Och på så sätt kan man faktiskt minska stressen genom att bli medveten. En annan sak som jag säger till eleverna också och som jag applicerar, det betyder att jag använder på mig själv också. Det är att vi ger oss själva väldigt dåligt, jag svarar på lite frågor sen. Alltså vi ger oss själva väldigt dåligt samvete
för att vi inte hinner. Och mina elever, de berömmer aldrig sig själva. Det är för att de ser att oj, jag har det här berget av läxor och jag har bara hunnit med det här lilla. Därför jag hade ju bara 1,5 timme på mig. Och då blir de ännu mer stressade. Och ju mer stressad man är, desto svårare blir det ju att lära sig saker också. Så då kanske det tar dubbelt så lång tid. Så då säger jag till mina elever att okej, på tisdagar kan ni plugga mellan 7 och halv 9. Då skriver ni upp vad ni ska göra den tiden. Och sen tar ni bort alla telefoner, alla saker som kan störa er. Och så fokuserar ni den tiden som ni har. När klockan är halv 9, då slutar tiden. Och då måste ni berömma er själva. Så man måste säga så här till sig själv. Att åh, vad bra jag var. Jag satt i 1,5 timme och jag lärde mig så här mycket. Man kan ge sig själv en liten kram nästan. Därför att när man berömmer sig själv, då kommer det oxytocin, dopamin, serotonin i hjärnan som man mår bra av. Och de hormonerna tar bort mycket av stresshormonerna, kortisoler och andra hemska hormoner. Det här funkar även i livet. Att man gör upp mål och sen så att det blir realistiskt vad man ska hinna med. Så jag gör upp ett helgmål för huset kan man säga. Och den här helgen så blev det att ta in alla utemöbler och göra vinter. Och när jag har gjort det gjorde vi igår, då ska jag vara väldigt nöjd med mig själv. Och sen ska jag säga så här, åh, men vad bra Marie! Vad bra Marie och Thomas! Vad duktiga ni var! Nu tog ni in alla möbler! Och nu ser det så fint ut och nu kan snön komma! Därför att om jag berömmer mig själv för de målen jag gör, då skiter jag i att jag inte har tagit in disken. Jag kanske struntar i att jag inte har hunnit dammsuga. För jag är nöjd med det jag har gjort. Det är ett bra sätt att minska stressen i livet. Vi hinner inte allt. Man blir aldrig klar med livet. Vi kommer alltid ha 100 saker som vi kanske vill göra. Men vi inte hinner. Så vi måste ändra förhållningssätt till alla de sakerna. Ja, och sen tror jag det är jättebra att man har olika mål. Ja, Barbara skriver att hon hade en burnout. Att man går in i väggen. Viktor, jag brukar prata till mig själv faktiskt som i tredje person. Så jag kan säga så här, nej Marie, nu måste du faktiskt gå upp. Eller, åh vad bra Marie, vad duktig du har varit, vad fint du har gjort. Och jag tror det kan vara bra att prata till sig själv och ge sig själv beröm. Om ingen annan gör det, vem ska göra det då om inte jag själv? Många stressade människor skulle må bra av att inse hur mycket tid de har. Och göra bra saker på den tiden de har. Och framförallt inse att man kan inte göra allt det här, 20 saker, bara för att man har inte den tiden. Och då är det ju inte ens någon mening att bli stressad över det. Så tycker jag. Ja, mål ska inte bara vara husmål. Alltså att man ska göra någonting hemma. Utan man kan ha ett eget mål med sig själv. Till exempel att oj, jag ska koka buljong för det är väldigt bra för min hälsa. Jag ska gå ut och gå 10 minuter för det hinner jag. Och 10 minuter är bättre än ingenting. Man kan ha matmål som jag gör i veckan. Jag vet att måndagar och onsdagar då hinner jag inte laga någon mat. Därför att
vi har konferenser så jag kommer hem jättesent. Men då har jag ju redan lagat 18 portioner soppa. Så då vet jag att jag kan bara plocka fram. Jag lagar ofta minst 10 portioner mat när jag lagar mycket, alltså stor mat. Och sen fryser jag in och sen så har jag så jag kan plocka fram till de dagarna då jag vet att jag inte har tid. Ja, sen kan man ha familjemål. Saker man ska göra med familjen. Att jobba på relationer är viktigt. Relationer växer inte av sig själv. Utan om man vill ha bra relation med sina barn, ja då måste man ringa. Man måste göra saker med sina barn. Vill man ha en bra relation till sin sambo, man, fru, hustru, sin respektive, då kanske man måste planera in att man faktiskt gör någonting för den personen, med den personen. Att man intresserar sig för den personen som man faktiskt lever ihop med. Att man uppmuntrar varandra. Att man uppmuntrar varandras idéer till exempel. Så man kan faktiskt ha ett mål att lyssna intresserat på sin man eller fru och ställa intresserade frågor för att relationen ska vara bättre. Så jag brukar ha relationsmål också. Min man har ofta han var med, han har åkt skidor och många som åker skidor har haft diskbråck. Så han har ofta väldigt ont i ryggen själv fast han jobbar som naprapat. Och jag har som mål nästan varje dag att jag ska göra någonting för hans rygg varje dag. Det kanske bara är 5 minuter eller 10 minuter. Men då pratar vi ju samtidigt. Vi umgås och sen får man kontakt med varandra. Man tar på varandra och man pratar och man bryr sig. Kommer ni ihåg bland mina första språkfika? Då pratade jag om burklock. Att man tar ett burklock. Nu ska jag hämta ett burklock. Nu kommer min man hem. Thomas, jag sitter i köket. Man kan ta ett burklock och sen kan man massera sig själv. Men jag tror att det är väldigt, eller sin sambo. Men just om man ska sätta upp mål så tror jag att det är viktigt för att skapa bra relationer. Och det kan man faktiskt skriva upp för det är väldigt lätt att glömma bort. Min man har varit i kyrkan så nu kom han hem. Ja, mål. Det är inte fotbollsmål, det är inte mål som man äter, utan det är mål som man sätter upp för att man ska komma ihåg att ta hand om varandra och sig själv och att göra saker. Men inte ställa för stora krav på sig själv. Daniela skriver, jag ber mina barn berätta för mig 3 bra saker som man gjorde i skolan. Och det är ju superbra. Så att man har saker att prata om. Man gör upp någonting varje dag. Så att man ser att det händer positiva saker. Ja, det är mycket man kan göra för att jobba med sig själv. Och jobba med sin egen målbild. Att må bra till kroppen och själen. Ja, jag tycker att ni allihopa kan börja massera varandra lite mera, hela familjen. För när man får massage, då frigör man ganska mycket bra saker i kroppen. Ja, det var mål och buljong. Nu ska jag ska fråga en sak. Nu när jag lär ut. Ja, jag tänker att det är viktigt att prata tillsammans, skriver Wolfsburg. Ja, alltså
att skapa relationer så är ju kommunikation, man brukar säga A och O. Om man säger att någonting är A och O, då är det superviktigt. Det är liksom det som behövs. Så kommunikation är A och O för bra relationer. Prata, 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 prata. Och var intresserad och närvarande. Ja, viktigt att prata. Jag håller med. Relationer tar tid. Ja, jag tänkte, för 3 år sedan så fick jag en sån här, ni vet att om man gör samma sak jämt och sen så får man en idé som vänder upp och ner på allting som man tidigare har trott på. Och det var jag med om ungefär för 3 år sedan som lärare. Därför att mina elever var jätteduktiga på proven, på franska proven. Men så fort vi hade nationella test, så mina elever som alltid fick A på proven, de fick bara C på nationella testet. Och jag förstod inte riktigt hur jag skulle få mina elever att få samma betyg på de nationella testerna som på de prov som jag gjorde. Och då läste jag en artikel. Och den artikeln är ju lysande just i det här sammanhanget. Därför att det står att i den artikeln stod det att man förstår inte ett språk om man inte förstår det med öronen. Alltså man måste förstå ett språk när man hör det. I skolan så läser vi ofta språk. För det är mycket lättare att läsa franska än att höra franska till exempel. Så då gjorde jag om hela min undervisning. Så jag har i stort sett bara ljudbaserade prov. Det blir som dikté. Många som har lärt sig språk, de vet att det finns en provsituation kan man säga som heter dikté. Och när det är dikté, då läser läraren och sen ska eleven skriva det som läraren säger. Så till exempel om ni har fått en läxa i svenska och så läser jag, skriv den här meningen. 7 sjösjuka sjömän sjönk på ett sjunkande skepp till exempel. Och då ska ni skriva exakt det jag säger. Och sen så kollar man stavningen. Och jag började att göra så på alla mina texter. Så när eleverna hade lärt sig en text, då valde jag ut jag har valt ut 10-15 meningar. Och så säger jag dem på franska. Och de ska skriva på franska och översätta till svenska. Nej, ni behöver inte, Viktor, man ska inte skriv den här meningen före. Det behöver man inte göra. Och då undrar jag, alltså jag tycker ju att, jag fick ett jättebra resultat på det. Därför att helt plötsligt var eleverna tvungna att lära sig alla texter med öronen istället för med ögonen. Så att de var tvungna att förstå när de hörde de här texterna. Vilket gjorde att de ökade sitt ordförråd väldigt mycket. Och efter jag hade gjort så här ett helt år så fick mina A-elever A på nationella provet också. Så nu för tiden så har jag nästan bara ljudprov. Man hör en mening på franska och så skriver man den och översätter den. Och då undrar jag, skulle ni vilja att jag gjorde en dikté någon gång? Att jag lägger in jag läser på svenska. Det finns inga undertexter eller så. Och sen ska ni skriva allting ni hör. Och ni kan ju även översätta till ert eget språk. Och sen lägger jag rätt svar i första kommentaren till
alltså till YouTube. Så att första kommentaren kan jag fästa så att den sitter fast. Och då har jag hela texten som jag har läst upp. Då ligger den där. Och ljudprov låter som om man behöver lära sig fonetiska. Nej, du ska skriva precis som om jag säger hej, jag heter Marie. Då ska ni skriva exakt som det stavas. Bara för att man ska träna att lyssna och att man ska träna att stava. Då kan jag göra något diktéprov då och då. Det kan vara att jag läser upp kanske 1 minut. Och väljer ord som faktiskt är ganska svårt att stava på svenska. Till exempel så är det svårt att skilja mellan O och Å. Det är svårt att skilja mellan E och Ä. Och sen har vi ju alla våra 7 ljud och 20 ljud som man kan öva på. Så, och om ni då översätter till ert eget språk, då kan ni ju ta hela den där texten som jag har i första kommentaren. Och sen kan ni antingen låta ChatGPT översätta den eller någon annan översättningstjänst. Det finns en som heter DeepL också och Google Translate. Så det finns olika översättningsplattformar. Jag tänkte att jag ska skriva vi har ofta förut så hade vi när eleverna började på gymnasiet. Bara för att se om de hade några läs- och skrivsvårigheter. Så hade vi ett test på 60 ord. Där jag säger orden och sen ska eleverna skriva de ord som jag säger. Bara för att man ska diagnostisera vart någonstans eller ifall de har problem att skriva. Och jag skulle ju kunna utgå ifrån det testet och skriva meningar utifrån de orden till exempel. Och jag kommer säga meningarna väldigt långsamt. Så man hör när det är punkt. Till exempel, jag ska köpa en tändsticksask. Den är inte så lätt. Jag ska köpa en tändsticksask. Jag ska göra en kålsoppa. Den är inte heller så lätt, för vi har 2 kål. En stavas med O och en stavas med Å. Nej, jag tror inte jag behöver säga det, Viktor, utan jag tror att om jag säger jag ska köpa en tändsticksask och sen är jag helt tyst och så skriver ni det jag säger. Jag har fått väldigt bra resultat i skolan utav det och det har varit jätteroligt verkligen. Mina elever förstår, när de gör hörförståelsen nu på franska så får de väldigt, väldigt mycket bättre resultat. Ja, sen har jag även när jag lär ut franska, då gör jag först diktéer, ljudbaserade prov och sen väljer jag ut aktiva meningar. Så i varje text så kanske det finns 10 stycken meningar som är de grammatikbärande meningarna i just den texten. Och då ska de kunna översätta det ifrån till exempel, jag har ju från svenska till franska. Och då brukar jag ta väldigt mycket verb. För det är det som de behöver träna på. Så det kan ju vara till exempel j'ai acheté une pomme. Och då vill jag att de ska skriva då det på franska. Och så ska jag se så att de får verben rätt. Ja. Det var diktéer. Jag gör så att jag planerar en dikté. Och sen lägger jag ut den. Jag kan starta en spellista. Men jag har en spellista som heter prov redan. Och då, jag ska visa hur den ser ut.
Jag började göra lite provfilmer. Men nu är det länge sedan jag la in något nytt i den. Nu ska vi se. Innehåll, spellistor. Nej, tips, ordsynonym. Jag måste nästan göra så här. Så ni ser. Ska jag ändra. Alltså, jag har ju gjort väldigt mycket olika spellistor. Så jag har svensk grammatik, live, fika, ordsynonymer och ordförråd. Ja, Victor, j'ai acheté une pomme. Du ska inte ha ett extra e där. Du satte e inom parentes. Det får man bara ha om det böjs med är. Je suis allé till exempel. Där har du extra e. Ja, men här finns det. Jag har 57 filmer alltså som handlar om ord, synonymer och ordförråd. Det var någon här alldeles nyss som ville ha synonymer. Sen har jag ljudböcker, svenska högtider, mat, köket, matord. Vardag med Marie, det var innan jag började med live. Och längst ner där har jag partikelverb. Men det var inte det jag tänkte att jag skulle visa. Sen har jag 5 ord per dag, A2-nivån. Det är bara 129 filmer. Här har jag en prov. Det står provtest 10 frågor. Nu ska vi se vilka videor jag har här. Det här gjorde jag en serie med 10 frågor. Vilket adjektiv är rätt? Och det är lite roligt. Men nu kommer det komma reklam. Det är lite jobbigt. Men här har jag i alla fall det mest sådana. Så här kan ni i alla fall gå in och kolla. Jag har ingen ljud på så att vi struntar i reklamen. Jag väntar till reklamen har försvunnit. Ja, Tanja säger att när hon gick i skolan på 80-talet så hade de diktéer på alla språk. Och det var vanligare med diktéer förut. Så jag gör några riktigt nu ska vi se. Nu kan jag sätta på lite ljud här. Hoppas det inte blir rundgång. Nu ska vi se. Jo, det kommer bli. Jag är helt tyst nu. Jo, det kommer bli. Är det 10 frågor om adjektivens böjning? Du har 3 alternativ. Det tar 6 sekunder innan rätt svar kommer. Nu. Fråga 1. Kjolen är grön, grönt, gröna. Kjolen är grön. Ja, så har jag gjort några filmer. Alltså under en spellista så. Men tack Alice! Du är ju för söt. Så om ni vill göra mina prov där så kan ni testa. Och då tänkte jag kan lägga mina alla diktéer i den spellistan också. Så ligger allting som jag testar i samma lista. Ja, provdiktéer. Jag ska fila på en sådan och sen ska jag lägga ut den. Den måste vara riktigt bra och testa olika grammatik och olika stavningsregler. Kanoners! Sen fick jag en fråga och det här är om det är något fel med donationer. Alltså Alice gav mig precis en donation och jag är ganska ovan vid det. Det känns som att jag blir lite förvånad bara. Så därför kanske min röst låter så, Victor. Jag vet inte. Jag är bara tycker det är jättefantastiskt att någon vill göra så. Men det är inte nödvändigt. Jag är tacksam och glad ändå också. Ja, Victor, du skulle ju vara expert på det här.
jag har i beskrivningen så har jag hittat en fantastisk sida. Vi skulle prata om Astrid Lindgren lite granna. Och det finns alltså en sida som heter astridlindgren.com. Och här finns alla hennes karaktärer. Och det som är roligt är att karaktärerna som finns här, det finns även varför hon börjar skriva de här. Så ni har Pippi Långstrump. Den känner ju nästan alla till eftersom det har gjorts väldigt många filmer om Pippi. Vi på Saltkråkan, det är verkligen en favorit hos mig. Jag tittade på den väldigt mycket när jag var liten. En annan favorit är Barnen i Bullerbyn. Det är 3 hus som ligger ganska nära varandra och de barnen. Och mycket av det här är hur det var förut i Sverige. Inte som det ser ut nu. Den absoluta favoriten är Bröderna Lejonhjärta. Bröderna Lejonhjärta, den tror jag har läst 20 gånger om inte mer. Och när jag var liten, jag tror jag gick i 3:an eller 4:an, så fick jag för mig att jag skulle skriva av hela Bröderna Lejonhjärta. Så jag gjorde det. Och det kanske är därför som jag har blivit författare. Inte vet jag. Jag tror att det kan vara bra att skriva av en bok ibland. Därför att jag lärde mig väldigt mycket om stavning när jag skrev av hela boken. Jag tror det tog ett helt år för mig att skriva hela den boken. Jag tycker Bröderna Lejonhjärta är vacker. Det visar bra relationer och även att man kämpar mot det som är mörkt. Ja, vi har Emil i Lönneberga. Emil i Lönneberga är en busig pojke som han kanske inte menar att det ska bli väldigt knasigt. Men det blir så i alla fall. Jag antar att de här heter väldigt olika på era språk. Så ni kanske blir förvånade nu när ni ser vad de heter på svenska. Lönneberga, det är alltså en liten by i Småland. Kanske ni inte vet om Karlsson på taket. Karlsson på taket är en ganska egoistisk pojke som kan flyga. Han har en snurra på ryggen. Och där finns också fantastiska illustrationer över Stockholm. Så när man läser de böckerna så får man se Stockholm från ett fågelperspektiv. Och det är fantastiskt ritat. Madicken. Madicken handlar om... Nej, Emil i Lönneberga finns inte översatta till så många språk, skriver Viktor. Men Emil, alltså den är helt fantastisk. Hela den serien med Emil i Lönneberga. Madicken handlar om också en tjej. Och det är väl kanske 1920-1930-talet. Min nästa absoluta favorit är Mio. Mio min Mio. Den har jag också läst och gråtit till jag vet inte hur många gånger. Så att hon har gjort en hel skatt med böcker och karaktärer. Sen är det de lite äldre. Mästerdetektiven Blomqvist. Här ser ni ju bilder ifrån 50-60-talet ungefär. Lotta på Bråkmakargatan är en helt fantastisk unge som mest är i trotsåldern. Och hur hennes föräldrar hanterar det. Fantastiska karaktärer som har spelat in det här på filmer. Britt-Marie är inte lika känd. Den gjordes mera som... Den
är nog mer en ungdomsbok den har inte gjort speciellt många filmer på den heller. Nils Karlsson Pyssling, det är den där lilla figuren här. Den är också väldigt mysig. Nu ska jag se så jag får... sen har ni Petter och Petra. Ni har en som heter Katti. Och sen har vi Rasmus på luffen. Rasmus på luffen, den är väldigt mysig. Så jag tror faktiskt, och Ronja Rövardotter. Ronja Rövardotter är ju en av hennes senaste böcker. Och den har både filmatiserats som film för ett ganska bra tag sedan. Och sen nu har den gjorts som en ny serie. Som är fantastisk också. Vi har en som heter Tomten. Det är kanske bara en helt vanlig saga. Men Kajsa Kavat. När jag var liten så fick jag jättemånga böcker som handlade om Kajsa Kavat. Och är man kavat, då är man lite modig och törs göra en massa saker. Men om man går in på den här sidan, här har ni ju alla. Då kan ni alltså klicka på, här står det till exempel Pippi, historien bakom Pippi. Så om man klickar på den så kommer det upp, då står det så här till exempel. Första gången Pippi Långstrump nämndes var när Astrids dotter Karin var 7 år gammal, 1941. Karin låg sjuk i lunginflammation och ville att mamma skulle berätta en saga. En kväll sa hon, berätta om Pippi Långstrump, och uppfann i samma stund det som skulle bli en av världens mest kända barnboksfigurer. Eftersom det var ett märkligt namn blev det också en märklig flicka, sa Astrid Lindgren. Och under flera år hittade hon på nya historier för Karin och hennes vänner. Och här får man alltså följa Astrid Lindgren när hon skriver och var sockerdricksträdet kommer ifrån. Och så vidare. Det är ganska mycket om varje saga. Det finns citat. Och här har ni historien bakom Emil i Lönneberga. Så att ni har väldigt mycket att läsa här. Och ni kan ju läsa otroligt mycket och lära er väldigt många ord. Och här kan man tydligen också handla online om man vill handla leksaker och böcker och så vidare. Många frågar mig, varför kan du inte läsa upp någon bok av Astrid Lindgren? Men det får jag inte. Eftersom de är inte royaltyfria. En författare måste ha varit död i 70 år för att böckerna ska släppas fria. Och det är därför som jag har gjort ganska många böcker utav Elsa Beskow. För att Elsa Beskow, hon har varit död nu i 70 år och då är alla böcker fria av henne. Och jag hittar alla böckerna, om ni själva vill hitta Elsa Beskows böcker till exempel, eller Selma Lagerlöf. Då hittar ni dem på runeberg.org. Där läggs alla royaltyfria böcker ut. Men då är det ofta originalspråk, så då är det gammal svenska. Så där hittar jag de böcker som jag väljer. Men Selma Lagerlöf finns där. Och hon har gjort många fantastiska böcker. Man kan läsa Nils Holgerssons underbara resa till exempel där. Ja. Om ni bor i Sverige så kan ni gå på Svenska bibliotek, finns alla Astrid Lindgrens barnböcker. Jag har lånat Astrid Lindgrens böcker på bibliotek. Så om ni bor i Sverige, gå till bibliotek, gå till barnavdelningen och sen ber ni om
att få se alla böcker utav Astrid Lindgren. Så kan ni läsa de fantastiska historierna om Emil i Lönneberga och Rasmus på luffen och de som inte är lika vanliga. Ja, det var dagens lektion. Eller dagens språkfika kanske man ska säga. Barbara har läst Nils Holgersson som barn. Ja, jag har också läst hela Nils Holgersson. Den skrevs som en geografibok. Fast hon skrev den som en sagoberättelse istället. Ja, vad vill ni att jag ska prata om nästa gång? Det här med Astrid Lindgren, det var lite fråga ifrån er. Och nu kan ju ni läsa hur mycket som helst själva om Astrid Lindgren och om de här böckerna. Om ni har Svenska kyrkan någonstans där ni bor, då brukar det finnas bibliotek även på Svenska kyrkan. Så de kanske också har Astrid Lindgren. Ja, det var allt för idag. Mitt kaffe har väl snart hunnit bli kallt. Jag har inte hunnit dricka. Och tack så fantastiskt mycket för att ni har varit med. Och om en timme så finns det svenska undertexter. Och ikväll så finns det undertexter på väldigt många fler språk. Och så hoppas jag att ni har en fortsatt fantastisk söndag. Hej då alla! Oj, nu trycker jag på fel knapp. Tack så jättemycket för att ni har varit med. Tack Alice från Australien. Jag vet inte vad klockan är hos dig, men det kanske är mitt i natten. Ha fortsatt trevlig dag.